Hej och välkommen till en ny avsnitt av Barnmedicinska podden här på Hallands sjukhus i Halmstad. Martin du heter jag, barnneurolog och dagens tema är prematur telark. Hej och välkommen till Barnpodden! Som kollega har jag bredvid mig Erik. Erik Bengtsson. Vill du berätta lite om dig? Eh, jag kan berätta lite kort. Eh, Erik heter jag, som sagt, eh, ST-läkare här på barnkliniken sedan eh, lite mer än ett år tillbaka. Eh, och, om eh, man ska jag säga någon, eh, någon dold talang eller så, så har eh, jag spelat väldigt eh, eh, mycket tennis i yngre år, så det, är en, det har väl lite fallenhet för. Men eh, vår huvudgäst är Anton. Varmt välkommen Anton. Vill du berätta lite kort om dig och om dina dolda talanger? Tack så mycket. Anton Holmgren heter jag. Jag är barnläkare här i Halland och inriktad på endokrinologi och diabetes hos barn och ungdomar. Jag har väl jobbat här rätt så länge kan man säga. Jag började med 1997 haft lite korta utflykter i Malmö och i Göteborg. Jag har också forskat en del på barns tillväxt. Och jag vet inte hur mycket talang jag har, men jag tycker om att sova middag. Annars är jag en utpläglad nattmänniska, men det, det kan vävas ibland för dem. Var pixen på kvällarna. Ja. Det ska vi kanske också anamma så småningom. Ta, mm. eh, dagens ämne, primatör till ark. Jag vet, Erik, att du hade nyligen ett fall. Vill du bara berätta? Ja, det hade jag. Det var en eh, flicka på ett och ett halvt år ungefär som kom på remiss från BVC där eh, mamman hade uppmärksammat eh, en eh, som brösttillväxt bilateralt sedan en tid tillbaka. Inte någon tydlig tydlig tidsangivelse. Var väldigt, väldigt orolig som jag hade på mottagningen då. Tyckte det var svårt. Hur ska, man, hur ska man börja tänka? Hon mådde helt bra i övrigt. Inga andra symptom och växte som hon skulle enligt tillväxtkurvorna. Ja, det där sista du sa är väl väldigt bra, väldigt viktigt. Eh, Prematursallergi är ju bara att brösten tillväxer. Eh, men det, om man är orolig för det, så är man väl orolig för en äkta tidig pubertet. Och det kan väl finnas både hos föräldrar och hos vårdpersonal. Eh, det är ju ett bening tillstånd som man egentligen ser ganska så ofta. Eh, och jag vet inte ska, vad det beror på. Eh, är ju egentligen inte helt klarlagt. Eller, antingen så beror det väl på att man har lite gonadotropiner eh, kvar från minipuberteten, att man har en minipubertet som inte riktigt slutar. Eh, eller kan det kanske bero på en ökad känslighet eh, i vävnaden för östrogen. Eh, eh, eller förstås en kombination av de två. Så att, eh, och utredningsmässigt, så om barnet, växer, om barnet mår fullt bra och växer som det ska, så behöver man ju oftast inte ta några prover alls egentligen. Um, för att är den äkta tiden tidig pubertet så går det ju inte bara med brösttillväxt, utan då blir det ju även en tillväxtacceleration. Uh, eller uh, eventuellt också mognad um, av övriga ytterkönskaraktäristika hos flickor, så blir det ju pubelspårning i så fall, eller eventuellt flytningar eller så. Uh, så att oftast är ju expektans Eh, om man är säker på att barnet inte eh, växer som det ska. För har du inte en tillväxtacceleration så, så bör det inte vara en extra utan då får man väl I och för sig, om det är på BVC, så bör man väl sätta upp på extra besök. Eh, så dig förstås lite på, om man noterade det vid en eh, kontroll. så har man ju i den åldern så pass mycket besök att du knappt behöver ha ett extra besök. utan bara tittat till nästa gång. Och kommer bekymret upp vid tolv månader, eller vid 18 månader så kanske du bokar in en extra tid efter några månader för att se att det inte tilltar mycket eller att du inte får en tillväxtacceleration. Och jag menar en del barn i den här åldern söker sin kanal och kan ha att de har en tillväxtacceleration. Men då liknar det lite för mycket, då börjar det bli svårt att säga att det inte är en extra tidig i pubertet, vilket ju i de här åldrarna är extremt mycket mindre vanligt. Så att bara rent statistiskt sett kan man ju bara säga att det här är väldigt sällan någonting farligt eller ens en någon gång någonting mer än det du ser. Men det är klart att om rovrov finns där hos föräldrarna och eh, kanske hos dig själv också så kan det ibland då vara bra att kontrollera prover. Ja, vad bra, tack. Och eh, om vi eh, tänker oss då istället att man hade sett en liten tillväxtspurt eh, eh, så på den här flickan. Eh, men eh, annars eh, samma, samma anamnes som tidigare, vilka prover skulle vi ta då i ett första skede? Nej, men då är det väl att man kollar, då, är det, då kan det ju vara, även om det liksom rent erfarenhetsmässigt eller statistiskt sett, säkert går, jag vet inte om det går 20 eller 30 eller 40 prematur till arke på en extra tidig pubertet i den här åldern. Så i så fall så, så får man väl titta på LHFSH och, och ultrakänsligt östradiol om man har den metoden. Det, har, det ser lite olika ut i Sverige. Eh, det togs ju fram först, åtminstone eh, först kliniskt tillgängligt så togs det fram i Göteborg för ungefär 25 år sedan. Va? Eh, och sen har ju Karolinska haft det länge också och Lund har det. Eh, så jag vet inte. Och, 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 klart, går man till läroböckerna så förespråkas det ibland fortfarande att man ska göra en LHRO-belastning. Och det är väl egentligen aldrig gjort någon studie just på prematur och så, men det är ändå en rätt mycket mer invasiv utredning där du behöver ändå, då då behöver du ju ha ett barn med ta, ett halvt dygn på sjukhus eller på en specialistmottagning och sett att de vill lov ta en massa prover. Så att eh, många har gått över till att bara köra ultrakänsligt östradol, eller förlåt, inte bara köra med att köra ultrakänsligt östradol ihop med LHF och eh, Och då är det ju så att även de flickor som har både eh, bröstutveckling och lite tillväxtspurt så visade det sig då att de flesta har ju inte, någon, har inte nivåer som vid pubertet, utan ibland kan man se att Uh, lätt, lätt, lätt förut LO. Uh, och du har ett mätbart östradiol ibland och ibland inte. De gånger vi inte har det, då tänker man att okej, okay, då är det väl antagligen så att den här flickan har en ökad vävnadskänslighet fastän är har några nivåer som du inte kan mäta så, så, um, så ser du ändå en viss brösttillväxt som ju rimligtvis beror på Europa, att det har varit ändå någon form av östrogen. Uh, så att det är väl jag tror väl att det är väl rätt så många som hamnar i det där med att mäta, att det blir liksom gjort, men jag tror väl att det görs ju, och det är alltid lätt om du ringer då når någonstans, så är det att få ta något prov, men jag tänker oftast så behöver man faktiskt inte ta prover. Um, det finns en svensk studie på det som gjordes i början av 2000-talet, eller mitten av 2000-talet. Um, från utgången från uh, uh, NÄL och Göteborg med Martin Österbrand, Enzo uh, Norgevaara, um, av Hans Fors, där man ju under då en period tog prover på alla som hade prematurtallerge. Om um, jag minns rätt var det nog de som hade kvarvarande arke vid tre års ålder, så det var två eller tre års ålder. Om det då liksom inte gick tillbaka så tog man prover. Och det var ett ganska stort material och man hittade väl två eller tre som hade någon, någon, någon äh, en riktig patologi, alltså som hade äh, pubertessprejkågsel på det rätt så stora materialet och de hade ju de få som hade det rätt rejält höga värden och var ultrakänsligt östradiol. Men om jag förstår det, rätt, Anton, så är det egentligen att eh, bröstutvecklingen är på båda sidor och att eh, tillväxtkurvan inte sticker ut. Men då tänker jag bara mitt eh, senaste fall när jag var inne för att eh, hjälpa till primärsjuren. premiärjouren. Eh, flicka, tre månader, upp eh, febril. Jag har haft en ensidig bröstförstoring. Det är lite rodnat. Vilka tankar tänker jag då? Ja, då tänker du mer, och det gjorde vi också du jag tänker mer att det kan vara en infektion i vävnaden. Att det, och det kan man ju säga ibland, äh, Framförallt hos spädbarn tycker jag, äh. att det är en bröstkörtel som är infekterad. Äh, och det kan du ju behövas, eh, ja, jag är inte jättebra på antibiotika, men då, det är säkert andra som kan lite bättre än jag, men det behövs det väl någonting som tar hudbakterier, eh, kanske heracillin och sådär också. Eh, eh, eventuellt i värsta fall så kan du ju, det har jag knappt varit med om, ja, men, men eh, annars nämns det i litteraturen att det någon gång kan behövas incideras också. Eh, Eller förstås i värsta fall om man är påverkad, läggas in. Oftast är det ju de åldrarna då vi är rätt så liberala inläggningar, om man har ett spädbarn med feber. Men då, då är det ju som sagt en lokal infektion istället. Eh, och det ser man ibland, det är sällsynt, det har också fått med ett par gånger med borrelia och Men det kan ju förstås komma i vilken ålder som helst, men om du har, det är ju någonting man kan tänka på också, det kan ju förstås drabba pojkar i stort sett lika ofta tror jag, eller att om du har en rodnad eh, så kan det ju ibland vara eh, borrelia också. Eh. Så det är en, en annan liten diffdiagnos diagnos då. Eh, om det är ensidigt, men som sagt, det är en, rätt många av de här, eller en del av de krematurtillverkade är ju också ensidiga, eller lite mer på ena sidan. Och jag vet inte om man ska säga något mer, kan man väl säga att det som är ibland lite pedagogiskt tycker jag är svårt med, med de patienterna, och de har kvarstående och då om man säger att det här är ingenting far, farligt och ingenting konstigt, så är det ändå så att de flickorna som har det har ändå en relativt sett mycket högre risk att komma in i en äkta tidig pubertet. Eh, eller en tidigt, alltså en tidig pubertet, det är oftast inte heller eh, någon patologi egentligen, men av de flickorna som har sökt eller, eller som har haft en prematurtallarke så är det rätt så många som, går i, som kanske börjar gå i pubertet precis före det vi anser vara normalt vid åtta år eller som börjar gå i pubertet vid åtta, nio någonting. Uh, så att det, och det tyder lite grann på här att man, ja antingen att man då har en ökad känslighet för östradiol för, uh, uh, eller att man, ja kanske har en lättare aktiverad uh, Uh, hypofys uh, gonadaxel. så att det alltså de ändå är ett tecken på någonting. Men det tycker jag inte riktigt, det är kanske knappast ett skäl att man ska gå i åratal, för detta är oftast någonting som man i så fall blir bedömd för när man är ett eller ett och ett halvt eller två eller två och ett halvt år gammal. Utan det handlar också, det handlar också, som väldigt mycket annat i barnmedicin, vilken kommunikation man har med föräldrarna, vilken kontakt man har med föräldrarna. Känns de extremt oroliga eller röriga så kanske man kan erbjuda, eller, eller vadå som, som läkare på på ett sjukhus eller en spe specialistmottagning så kanske man kan liksom flytta över det till BVC, att kanske ska ha lite extra besök. Ähm. Men då å andra sidan, då kanske det i sig räcker med i stort sett årliga besök. Och man är, det är ju inte någonting som kommer jättesnabbt. Så att även man då skulle, och de flesta av de här som då kommer tillbaka med tidig till bibliotek, gör det ju inte, inte liksom före fem och ett halvt, men, men kanske mellan då fem och ett halvt och åtta. Just det, och sen har de också andra symptom, såsom nämnde, just med vår tillväxt också. Ja, även om det är ju inte heller, det, det är också lite, det behöver ju inte heller riktigt finnas, det är mer en grej, så att det är klart att de flesta flickor har ju, ja, det kan se lite olika ut, men det är ju rätt vanligt annars att man kan ha varit i pubertet ett år ungefär innan det börjar komma någon hårtillväxt eller längre. Jag, jag, min känsla, jag vet inte om det är gjort någon studie på det, men min känsla är att då med tidig pubertet så kan det väl, det är nog ofta större skillnad mellan bröstutveckling och hårtillväxt. Så att, och det finns ju tjejer som har B3 utan behåring också. Eh, och det finns ju även de som, som menstruerar utan hur får hår i två år. Så det kan man inte riktigt gå på, men, men det är väl framförallt tillväxttakten, liksom ändå, att om du har en tillväxtacceleration. Så, så som jag sa innan så är det ju en del i den här åldern, alltså mellan, eh, som inte har hittat sin kanal. Framför framförallt om du är född normalstor och har två för långa föräldrar så är det ju närmast att förvänta dig att du kanske tar, att du accelererar lite mer än liksom kurvmedel. Att du, som man brukar säga, hittar din kanal. Men jag tänker de lägena, då, liksom, då, då är det kanske lite så svår, för svårt att bara säga att man, även om det statistiskt sett ofta blir ett så då Ser man en tydlig tillväxt, och bröst, så är det väl ändå klokt att försäkra sig om att det inte är en äkta tidig pubertet genom att äh, ta prover. Sen just oss i sällsynta fall kan det ju vara någonting annat också. Um, det finns ju de som, alltså det, det, det beskrivs i alla fall i litteraturen och någon gång har jag nog varit med om också att, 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 det, att det är exogena substanser. Um, det pratas ju en del om uh, endocrine disruptors och uh, alltså, ja, ja att det finns östrogenliknande ämnen i miljön som kan påverka. Så jag har ju hört av liksom, kollegor från runt omkring Sverige, där det har varit hudsand, var att man har fått eh, tea tree oil. Eh, så att det har funnits östrogenliknande substanser som man då har fått in sig utifrån och då ser ju proverna fullständigt normala ut. Eh, men det får ändå en påverkan. Jag hade, för några ett par år sedan, en flicka som, som sagt med eh, med bröstutveckling? Minns inte exakt, jag har inte kollat inför det här programmet, men jag tror hon var ungefär tre år, eller kanske till och med fyra, och hade rätt plötsligt börjat få bröst. Och sen under tiden hon väntade på att komma och besöka, det men inte blev för många veckor, men det var ändå lite ovanlig ålder, och var ganska, liksom inte, men de var helt säkra på att det inte hade varit någonting när hon var ett och ett halvt ett och två år. Så det är ändå rätt oerhört att jag plötsligt komma den åldern. Men, men sen under tiden hon väntade på att komma till mig, som var ungefär en månad, jag, så gick det tillbaka lite grann. Man kunde ana lite. Och sen när vi gick igenom, var det, liksom, är det någonting som är annorlunda, något speciellt? Har ni någon... Eh, inga hudsalvor och så vidare. Vi pratade lite om mat, så, så berättade eh, föräldrarna som mät, ja hon har ju ätit rätt mycket ostron. Eh, för vi åt det på nyår, och sen tyckte så mycket om det, så jag ville ostron hela tiden. Och då gjorde jag en liten sökning och det, eller jag hade ju det i bakhuvudet att ostron är ju väldigt känsliga att ta verkligen åt sig äh, östrogen. Äh, så att jag kan inte riktigt bevisa det, men jag är ganska säker. Jag sa att du får ta lite lugnt med ostron ett tag och sen så gick det ju bort helt och hållet. I det fallet tror jag att det var en exogen påverkan. Ähm. Så det är svårt att bevisa, men, men det finns beskrivet och det finns även beskrivet att ostron drar åt sig Östrogen. och sökte man lite på det så var ju snarast bekymrat att ostronens, då var det var artiklar som handlade om, utanför mer, humanmedicin handlade mer om att ostron har svårt att föröka sig nu för tiden därför att det finns så mycket p-pillerrester och syntetiska estrogener i, i vattnet nära kuststäder, att de blir påverkade. Spännande ovanligt men ännu mer spännande, verkligen. Om jag skulle nu sammanfatta antal, har man alltså, en ensidig svullnad och kanske lite riktigt infektion, då ska man ändå tänka just på rälgar. Um, har man det på båda sidor då ska man egentligen ta det lugnt om tillväxtkurvan är helt okej. Okay. Men om tillväxtkurvan visar att den sticker iväg då ska man ta just de tre provarna. Om um, det skulle... Det är sammanfattningen. Ja, det låter bra. Och kanske att det kan ju vara andra, alltså om det är ett spädbarn som har en ensidig så kan det förstås vara någon annan hudbakterie alltså också förstås, stafylokocker också förstås. Men, men ensidig och lite rodnad så, så kan det förstås vara en infektion. Mycket spännande. Eh, vi ser fram emot nästa avsnitt med nästa timme inom endokrinologi. Eh, som vanligt vill jag bara be er att läsa era lokala PM. Och sen finns det också på BLFs hemsida såklart, ifall att ni undrar. Eh, och har ni frågor, funderingar, vill ni till och med till själv vara med i vår podd, eh, Tvika inte, mejla till barnpodden snabelaregionhalland.se barnpodden Stort, stort tack Anton än en gång att du var med och stort tack till dig, Erik, att du ställde upp denna gången igen. Tack för återhörande. Tack så mycket, var kul att vara här. tack. tack. På